feelings go out of superstar, you know that I'll be new. I promise I'll be kind, but I won't stop until that boy is mine. Maybe you'll be famous, chase you down until you love me. Down, down. Down, down. Baby, are you down, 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 down. Baby, are you down, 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 down. Vilken kompositor det är. Tur att solen är med oss idag. Med oss så här så tänker jag på alla år som jag studerat här på Vivala skolan. 10 år, och de gick som ett ögonblick. Att ha gått här på Vivala skolan känns tryggt och skönt. Vi ska veta att de flesta skolorna i Örebro tycker absolut inte så om sin skola. Här blir alla respekterade och absolut ingen utanför. Jag vill att du ska välja din egen väg, gör ditt eget val och skapa dina egna spår, för då vinner du på det. Gör det tvärtom så blir det ett olyckligt slut för dig. Och på tal om slutet, så är slutet här. Jag vill tacka alla lärare, alla rektorer, alla för precis allting. Jag heter Angelica och är här i linje 14. Vi ska hålla lite tacktal och sen dela ut stipendier. I vanliga fall skulle Åsa stå här med mig, men hon dyker upp lite senare. Linje 14 och Örebro universitet är väldigt stolta över att ha ett samarbete med Vivala skolan. Vi vill passa på att tacka alla lärare, rektorer, vården och vaktmästaren, Gertrud och sist men inte minst alla elever som är de viktigaste i vårt projekt. Du är alltid glad och positiv och lyssnar på det våra studenter har att lära dig. Du har utvecklats så mycket att vi faktiskt trodde du gick 9:an och inte 8:an. Vi ser fram emot att samarbeta med dig även nästa år. Nora Abdulkadir Ahmed. I motgång och medgång har du alltid dykt upp på läxhjälpen och pluggat. Du har stora ambitioner och vill mycket. Du är smart och ambitiös och modig. Ingen annan har någonsin vågat sjunga solo på studiebesöket på Musikhögskolan på Örebro universitet. Ingen. Med våra studenter där har du studerat och diskuterat. Vi tror att du kan åstadkomma vad du vill. Gymnasiet är bara första vårdplatsen för din värld. Boje! Sist men inte minst, är det dags för vår idol. Våra studenter är imponerade av din outtröttlighet och din alltid lysande entusiasm. Vi lärde känna dig när du gick i 7:an och började medverka på läxhjälpen. Och jag har förmånen att se hur du har utvecklats genom åren. Du har arbetat alltid målmedvetet och delar gärna med dig av dina kunskaper till dina vänner. Du är en stjärna. Och vi ser fram emot att se dig lysa ännu klarare. Amel Qasim. Jag har gått till linje 14 och pluggat sen jag gick i 7:an. Och de tyckte att jag förtjänade det här priset tydligen. Och jag är jätteglad. Jag har gått i skolan i 3 år sedan 7:an, 8:an och 9:an. Det har varit de 3 bästa åren i mitt liv. Men jag sprider nyhet hur vi kör. Fira bara tid, våra glider. Vår kris är utan polisen. Gatorna är knas och jag svär full av skiter.